morgon allihopa. Idag ska jag vara med på radio med P4 Gävleborg. Igår fick jag ett samtal om att de hade gärna velat ha en intervju med mig eftersom jag nu är en vloggare för Högskolan i Gävle. Jag pratar om att vara bloggare och varför jag gör det här och sånt där. Det ska bli jättespännande faktiskt. Och det som är kul är att när jag sa ja till det här jobbet så förväntas ju inte att det öppnar dörrar. Men det gör det. Och jag tycker det är jättespännande. Jag vill att det här ska uppmuntra er till att säga ja till saker. För på sistone kollade jag på mycket, det vill säga YouTube-kanal som heter Yes Theory. Så det handlar basically om att säga ja till saker i livet och våga testa nya saker som kanske inte alltid är så bekväm. Alltså det var ju en kompis till mig som hade tipsat att jag skulle bli vloggare. Så alltså jag är ju redan på ett sätt bekväm med det, för att jag tycker ju om att vlogga. Jag har ju min egna YouTube-kanal, men att vlogga för liksom en skola, och att där har man i alla fall tidsgräns att okej, med de här dagarna så vill vi ha material. Så det blir lite mer press. Alltså det har inte varit svårt för mig alls egentligen, men det blir liksom, om det finns en förväntan i alla fall. Och det är så kul att liksom att jag sa ja till det här jobbet, att det leder till att öppna andra dörrar liksom, att jag får vara med på radio och så. Och vem vet vad det här leder till sen, jag vet inte. Men det är spännande och jag vill bara uppmuntra er till att säga ja till fler saker. För att ni kommer tacka er själva sen i livet. Liksom våga step out of your comfort zone. Om du ser på det här, om det är någonting på ditt hjärta där du bara, det här vill jag göra, men... Ja men sätt dig ner och tänk ut en plan. Hur ska du göra det liksom? Pratar de sig liksom. Alltså typ någon kan leva 100 år och verkligen inte ha levt. Och någon kan leva typ, jag vet inte, 20-30 år och ha levt ett liv liksom. Och det är för att leva liv är liksom upplevelse. Att du gör saker, att du är där ute. Så jag uppmuntrar dig till att testa saker. I alla fall nu ska jag göra mig redo. Nu är jag här. Med Martina. Hej! Så vi ska göra vår intervju nu 8:15. Hur känns det? Det ska bli spännande. Ja, det ska bli kul. Är jag med på vloggen nu? Ja, precis. Nu kändes jag som 100 år gammal. Men ni får ta och lyssna på radiosen. Är det? Men finns väl kvar senare också? Ja, P4 Gävleborg. Bara leta sig fram till morgonprogrammet till 8:15. Då gör vi radiomagi ihop. Jättebra. Det första är att vara sig själv. Var ärlig, dela med av dig själv. Och våga visa dina sidor, alltså olika sidor av dig själv. Så både tenta, ångest och när man är glad. Precis. Det tror jag är det folk vill se, att det är genuina. Mm. Ja. Jäklar, det drog till och med ner liksom ljusstyrkan. Ja, precis. Värsta proffset. Hej allihopa, vi har gjort precis klart intervjun med P4 Gävleborg. Nu är jag på väg hem, det var jättespännande och kul och väldigt avslappnande. Så det var inte att man fick typ pressa fram något. Men det var live, så det var lite annorlunda från det jag gör, för jag brukar filma och sen klippa ihop allt. Och jag ska försöka få ihop det här klippet idag, så att det kommer upp samma dag som själva intervjun gör. Jag ska hem, jag ska vila, sen ska jag äta något. Och jag ska nog ha en mysdag, för det är så här kallt väder, så man vill nog vara inne och mysa. Men så har jag ändå lite plugg. Nej, men hon sa att hon hade gärna haft med mig på radio flera gånger som en, om typ stamgäst nästan. De har haft elever från högskolan förut. De har pratat om på olika så paneler om, ja, men du vet, studenter eller vad sa hon? Hon hade typ någon relationscoach som har varit med ett tag och någon hundpsykolog tror jag var. Så det var kul att hon sa det. Jag vill ju jättegärna vara med på radio. Jag älskar att hålla på med sånt här. Kolla upp den här YouTube-kanalen jag pratar om, de heter Yes Theory, och det är liksom att de, som jag sa, de säger ja till helt sjuka saker. Så en gång så var det att en av dem lämnades i ett land eller en stad helt utan pengar och så klarar sig där 24 timmar bara för att lita på människors liksom, ja men, vet det, givmildhet. Ja, men att folk hjälper dem och, så, och sånt är jättespännande. Jag vill jättegärna vara med om det själv också. Så jag sa det till min fästman och jag bara, ja men vet du vad, vi borde testa det där. Bara backpacka någonstans och se vad som händer. Så ja, sätt er själva i sådana situationer där ni får liksom testa på nya saker. Och tro på er själva, för att jag hade ju inte kunnat gjort det här om inte jag trodde på mig själv. Och det är också liksom med hjälp av vänner och ni som uppmuntrar mig till att göra det här. Där man... liksom fortsätter, okej, nu kommer någon, så det är lite pinsamt när folk ser att jag filmar. Men när folk uppmuntrar en så blir man
glad och man ser att det man gör uppskattas. Och då fortsätter man med det. Men ja, tack så mycket för att ni kollade idag. Jag hoppas ni har en underbar dag. Ta och vila, var med familjen och hitta på något kul, okej? Vi ses nästa gång. Hej då!